Börjar brottas med vår. Vi väskade frågor och grannar. Det är ju som ett annat spår. Aj, vinor letar tango. Över torr och vid. Och grannar så väl per kontor. Allt efter norrmanna ser. Det första jag minns, det var att en tarve blev driven. Men kvar i dräpan, det fick inte kilo på det, jag var snygg på det. Och så säger det för mamma, men att hon säger att det var inte till att jag kunde minnas det, tog jag att det var så ungkor. Och jag minns också att jag gick inte när jag gängade till Tarvarfjörst, han stod för sig själva. Men det var ofta tryckvat ut. Det säger bara steg och allt på sig av vonten, mot fyra böjnen. Men så bötten är så vinkade, så vi kom till att lofta ödlån. Jag hörde det kvalificerat att jag skulle driva där. Så pass säger jag på att det. Men så särskilt minnes det, lejet märkte. Och det glömde jag aldrig. Det var Abbe av Skala. Han var tjockarna vere och han gammal näver. Och det var gamla människor hade ofta han pratade om grint och så grintaffärer. Och så hade han varit i den här grint i Västman. Och runt här genom Biva, så det är som grintamän av Biva. Men det var märkvärdigt. Jag var ungkor. Jag måste inte vara mer än 20 år ta jag att prata väl. Och det kom så fast att sitta i sinnen och minnen om jag om Västmanna. Jag har aldrig sett Västmanna och aldrig hört några först i 4-18 att jag om Västmanna. Men det är mycket. Västmanna var i hovarna med alltid. Men naturligtvis så jag var som smådronkor och jag glömde det av kvart och jag spalte. Men jag kan säga att vara smådronkor här i Lorvik, det var bara så stortligt att det var så frukt och det var inte som hastade jag. Vi var en bojling för sig själva. Det var 30 bojningar i Lorvik. Det var vi där, här och inne i Toftanese och Udomåa. Och det var så längt mellan bojlingarna att det var nästan främmande folk för en bojling. Men vi spalt och det var inte så grugande jag vid att spela vid. Bölter här alltid varit och i hovan till dronken. Det har alltid bestämt. Det var också inte upp. Men vi hade unga bölt. Vi fick unga bölt, det var inte till att få. Men så lät vi det göra spjärra böltar som vi röpt. Det var roliga stottligt. Lucka och håll röpte det och slå av vid trä. Tävlade det i skolan. Vi hade en larint och hon var så fralig. Det var ett dålig människa. Hon var släkt ur lampa. Ett kinn i lampa. Så att näka människa eller näka lärare kan ha kommit och firat så mycket som hon kom. Det var helt otroligt. Det var nog snägt bort. Det var både otroligt bort eller mer. Och det var inte en bok i skolan. Det var ett halvbrott och så det som skriva skulle, det måste hon sitta kvar i nästa pattne 4 på alverna. Bokstäver eller rocknesticker. Jag beundrade nu sedan jag blev vuxen att det tålde ett människa hej. Det var något så hårt och allmänt. Och här lärde vi allt. Och vi slopp inte fra det 4 minuter. Det var nog inte jag gjorde. Och först satt hon efter tjåk att han har skolat hon. Och det hände som morgon så att hon tog bort när hon vissar. Då hon var gift vid Lorvik hans.
vi var sysna var her. En skola morgon minnes de år. Vi gikk jo henne oman etter mig og oman av en gær som gøtan la ut mot skolan. Ja, han la ner vid skolan, men så gick han gøta nian till skolan. Och jag kom, det var om hästen. Och säger var komna böjen. Och jag kom ut om Anna här. Och jag gick och tar om Anna. Vi röttade ut och böjte. Jag hade toften hon här. Här sikta vera första byggeplatsen som är i Lorv. Nya toften. Tar det förresten farna gräva, begynner att gräva ut där. Och bönestoften ligger ovanför här. Det kommer ett vävelamp med automar. Höjmalamp. Och det var inte vi att göra det. Att det ränte på i brinken om här. Och i helt halvorna fyr. Hon får så smått. Att det var för rätt. Men jag var hellre söjder i skolan. Inte torget livsatter. Och var få en nära halvår till en tjockson. Så måtte jag hämta det fräaste petten och slå talvenbrotten. Så får jag till skolan. Och i halvgrät. Det mindes. Jag får till lärinderna. Hon är Kristianna. Och så säger vi igen. Gosslöj som är i 4 kommer. Att vävelamp har ju stått med så att vi måste. Alltså talva får det smilt. Ja, det var nu tjejligt som är, men jag måste tjejla mycket talv. Men det, alltså, för så var gjort det inte. Det är ju något fläkter så att hon skulle sätta och bara det. Och det gör det nu. Hon var från Alluk. Det var roligt ringt att gänga i skolan. Skolan var gammal. Äckliga gammal. Och inte var värmen utan en runterovn stod mitt där i golven. Och han skulle få stå upp vid 12. Men tävlade jag vera en stopplöjtje. Och hon var i det söjna läge att kinta. Det så blev så nägg röjkor. Och så slopp vi det ut. Det var ärrådje. Det är ofta det prästliga teorierna i minnes tid. Dessa forskjellige tillgångar i skolavaren. Men likaväl att det gick bara gott. Vi kom, som han säger, vi kom väl till kristendom som vi i skolan tog. Så det, och det var äckliga gåor med och som blev jag vänner av. Men det var det ringaste där jag gick i skolan. Det var märkeligt. Det har ju varit från alltid. Och för äldre människor att inte vara så. Att årrönter, tar kunde inte sampacka vid garströnter och toftanströnter. Det var alltid råk. Så jag vet helt och samman toftanströnter och vid. Men vi var så fager. Jag var 4 drönter ta. Och en pojkemor som var ringt, jag tror jag ringt. Och jag var Jakob Gersson och Sven tar vi över om samma alter som vi var i. Och så var det inte och isen. Men vi tillgången alltid efter att oftanståndet så tar jag upp så onaturliga raska runt i synvarste. Så vi var lyckas som 18 och en vägtropp på detta dag. Det är ofta med stopplet men det var nägg karmar. Det enda gärna vid det för att gryta målbett på en öron. Så det blev det bära sådana ut. Och jag alltid hade också inte att ungdomen nu, han spelar inte så som vi spaltar. Men inte har jag möjlighet att spela vid. Vi tar då inte. Utan att vi tänker på någon par själva det här. För exempel om hästarna. Det var groliga nägg vid det här. Att det var fjällgångar vid hotten. Det var så det ger stora hottna klinkar. Så ena på det böjnaste hottna så att klinkran kunde blösa stävor. Och så vi tala väck hottna och det var extra. Och hette vikla. Det var ofta en poster som vi hade runnit hottna. Men det skulle lia natten. Så det var stottligt men det får oma men det måste beras nya natten.
Så vi brukte akkurat den samme maten som de gamle fjellmennene brukte. Så det er også når jeg var tog. Så at jeg hadde at ungdommen som var så god at jeg lunsjet at rektoren tog at for det første var det at jeg hadde det så godt til mat og klæger at jeg og vi manglet jo unga den eka og var alltid metter og vel fornøya og jeg vet ikke jeg råkte nesten vidt og det må si at det er underligt at jeg har vært bønte siden jeg var smadronk pappa var så sjukur han fikk ikke gjort og et år om 20 års aldring som da lå han et halvt og halvt i år sånt det var unga du og det var ikke alt så gruelig at vi hentet og uthøyt vi her. Så det var kjeilig av en ungen smadronk for at skjøtelen kom og kunne gjøre flere nøyt. Men det måtte jeg gjøre. Men hit gjør det konefolk. Kjøpa i under nøyten og nå gav de vatten og mjølka i kjølvilsen. Men det var ofte en boksta for at kjøtelen gav det. Og det fisk grava bort av kjøtlen og så unga de har jo trøsta men jeg særlig vel unga han tog. Jeg vet ikke, og så var det så stort til det være smadronger, så gav og bortkvøltene og i batene for utrøver, ta røv og ja, 2, 4, 6, 8 mann for ut i henne og varene. At det var stort til å høre at det får alle synkjende i seg. Det var ordentlig fornøyelig. Her kom meg folk ut. Ja, her kom jeg, men ikke munner du. Nei. Ja, jeg var ikke skal fortelle at de var fra Lorvøk. For eksempel, det var så grolige gauer skier her, halvdig jeg. Det var trutja metereier, eller tvær, øynene toftanes jo, øynene toftanes, i ma og toftanes. Og så var det en kjelte her som vi tatt til meter. Altså, det var ikke lukkelt å komme ved noe som helst. Og man fyrir her som høystene tog og vatten og arbeid og maten. Og det var, jeg halte at det var alle steds, men her ikke åkne var det så løs. Det var en nok så stor hettla, det var det som etter bor. Sånn la nya fyrir, som läkaren var till att vaska för exempel mat och så då. Just det var ålderdagskläder. Det var så nyan för läkarna. Det är nog nog varit applasdes. Ötlungörn. För som sagt det hade röjde mätaröjen och han där inne i röjde mätaröjen så där. Och hon rann mitt om man att ofta nys. Och han var inne mitt om man jobbar var där. Så det har sikkert vært brukt til det samme. Men så var det miller, og et miller stod her, sånn at det stod oppe, da jo var vakset. Men det ble unga det brukt. Men jeg har ikke tungt i det, at det var skole. De gamle mennene skulle ha kunnet komme og tid til å gjøre det som de har gjort. For det er så utrolig. For eksempel her så Jonne. Her var det gjørst en av vøyt om man ettene. Jo, brusa her. Her teker brusa og en sving kenda vi. Jo, tog svingen her det tidje vattnet til millene. Og det arbeider her var gjørst her. Det var noe så. Og så hadde det leia sett mille i huset. Og en av grød grunn. Og hun er du som er det. Ja, det var morgenen meter høyt. Hun stod av god grunn. Av stor og grød. Og det var 3 millehus. Det var 8 millehus til hver gæren. Dette millehus gjorde mat. Det stod uimeter om. Men millehus av Toftanis, det stod innanfor Toftanis. Ja, det stod sinter utenfor munnen av tunnelen. Hismen. Så at her er det noe som røver mellom.
Ja, och det ser man väl i så egnar. Alltså båtarna hött och en fasta kält och att täcka vatten ur. Toftansmän tar hött och häsar onna som ränner oman vid kyrkjen. Och här måste ungen komma utan, alltså, oräkva tog onna. Det var drättjevattnet till utdragningen. Men ta Jakob giftisk. Han byggde här i norr. Ta kom han i skrambalage i om. Ta blev egen flytt. Hon blev tidigt om man bostrean. Och den så om man jobb början jobb. La renne ta en. Nu är jag de gav långt. Och oanen tar innar. Nu årsten. Här var det flera båtar. Där norrast och tar hatt och en känt och här som skolestämt. Och tar idro som var ute bo. Tar hatt och kälten här. Ja, jag vet inte vad ska backa bo ner. Här är en kält och där var kältan till töjmund till att det är vatten i. Och det var en bestämt med att vara kvar på vatten till att täcka alltså styrka till kackan. Så det var inte blandat. Men att det är gott att det är färre i så mat. Man minns man är gammal så minns man det. Mamma din, kven var hon? Hon var av Öje. Hon var av Öje och pappa var av Skala. Ja, appetuna skala, hur ser han? Han är Johannes och han var släkt av Greg av Skala. Och han tante tja att sela tja Lassen. Men hela det spyrjan och bara till om väl kottla vara vad det kom. Men det fick unga den här svär på. Men jag fick till fätan att hon hade varit att sela tja. Hon åtte bara. Hon var uppvaken i områden. Hon var släkt under Garsenta i Hösvik. Och det var så nekva systrar. Jag har alltid bestämt att pappa säger att det var 13 systrar. Och en bodje. Och han giftes och fick inte barn. Så döde han och inte giftes upp barn. Jag fick så ett barn vi tog 17 av mamman. Så det fäste för familjen. Men något sånt där att hända ner livet som Abbe giftes vi. Det var släkta henne och hon var färdig till kottla för foster i Homron. Och jag hade bunden att antras i Homron. Tandbunden. Så giftes Abbe vi heter Livo och han är ju bara tant till Lasse. Och det visste jag vet att det är samma. Men så fick han lära bygga en kröjs upp. Som tar vi här. Han byggde en idrottsskala. På sugen av löten efter skalabuntan här i grunten. Det är så när vi är. Han byggde ta ett kammar och en rockstov och en dyr som de röpte ta. Och det var så mycket större att det var av brötten av husen. Och han fick en kickbabas på surtoj och så ingång ut i rockstov. Och hodjo säger han byggde ösene. Och sugen är av så det var allt inne. Och jag spurte han hos han och han är fint efter lä. Jag får hitta upp han är tant och han är fint några pengar. Han svär mig att det så att man det fick upp och gå och människor. Man fick hjälp via lägret och så det inte tämt och hon verkar vara han inte, det var han inte men han var en ratter arpas med och i grån arbete.
Nå, så giftast de. Men han blev vi att tjäna av selatri. Så jag lärde spela han hur det levt. Kven det fick och föj. Han säger till att han fick onka lön, så löser han pengarliga. Men han får till selatri på en morgon som vever var affära. Och tar han var så att säga gjort dagsarbeid och var klara för att det skala. Ta stå en pakke till hans där som han skulle ha att det visste och det var mätet till familjen. Och kona Lassen han var så var signa människor. Ja. Han tog inte säga gott så gång men det alltså det var allt gott som när jag gjorde igen. Och han måste be henne så gott att han glömde det aldrig. Hon åtte grunden löv ut av henne. Så han får känt några pengar, men han fick nog av mat till hus. Och det var så gott. Men så kom bötmen ju. Men hver i andras vaks upp. Det var ju inte, alltså det bötmen som han åtte och han gifte sig jobba. Det är inte klar i vinter. Han vaks upp i koppla för lite där. Men något så till att där det var för löjt till och pappa tar så till ånda fyra som bad. Och det kom stund att tog att det var två appabodjamöjner som giftes i ånda fyra. Andra Mitchell och andra Maurus, men för att de var, det var inte, men jag minns inte, ja det var Mitchell som inte bad mig. Och han fick 8 eller 2 bad. Så jag hade att Tøyr här var lite som förbarmar som man iver pappa. Och finkarna foster av grundländ. Och här var det bara utgift folk. 2 utgifter bodjar och en utgift sist. Men rimligt att det är inte så de. Han var det var märkligt att han kom lockare att ta sötnen när han blev gammal. Och det var märkligt att han var frisinna och läver och välfornöjad. Allt är välfornöjad, allt gott var som han fick. Han var inte vänner vid näka utan det som han är fint i över någonting. Naturligtvis arbetade tid. Ja. Men det, så jag hade det är groliga gott för ung folk att höra det. Gosse det levde och finns. Och gosse glad det var. Ja, jag var ju bara till att var så glad över sin att till inte nya döven som hävdar så gott att han är så glad som han var. Det fick vi. Och han dotte så väl att här vi människor. Han säger om att näka och ett gott väl och sen till att mamma han kom så gruvliga väl talt. Hon var så gruvliga gåiga. Men det kunde nog inte vara att han var äckliga 90 i husen. Han spann där som spinnar skulde och ger det allt vi åt nappa och kära. Papperbladen ängarna ser där vinner. Det var smadrum. Och sen liv var bodjarna. Det var inte alltid det och kondomte det som man fick. Så man säger det och du ska täcka det som du får. Jag säger det inte att jag fick inte alltid gott. Det är näggemedlen för en tid för och jag fick. Och det hade jag såst och på. Han var samman kroppna. Alltså fingrarna låg så lös. Han fick det inte långt upp. Bara någonting. Och det fick han bara av Åslöjp. Han måtte för att regla ut och han var så frävan orska jag ber en åren vår. Och det är lite som jag förstår så har han haft det groliga vanligt till föj. Det säger han unga. Han säger unga. Han lät sig inte att nökra men det är så skott ån att det säger han. Att det är inte med att en tid för effekt. Det är väl lite. Så att
det har vært noe om det. Men det er en oppestå, jeg var en oppestå. Bønden her, han og pappa kom mer av meg sen. Det kom mer av stunder vi. Og han sier det skal være et eller annet egne år. At pappa slapp ångande at genga lese i 8 dager. At genga lese i 8 dager. Til en leier deg. Og tog i viken, det var, så å si, i varrehånden. Så han måtte fæl utrøra hva han hadde øynat av det, men i henne kom han til og spalt, og han slapp ikke lese det helt eller noe. Og det skulle være sann å si, at han var den beste kommanten som vi er i kyrkjen. Det kunne jeg også. Så at det som han hørte, det rådfestes jo, ja. Altså, han kunne fortelle det mest utroligaste som han myntes. Så det unaturliga harmer om at jag skulle lusta var ett om gjort. Ja, så var han på så han ute och jag alltid att det är färdiga nästa vid mamma min att hon höj så förfärligt ringa köpt. Så hon kom till Lorvegar som ung jenta 20 år gammal. Og giftes inn i et stort bøndehus. Og en arbeidskona som var i verden nyrrestå, hun fortalte for meg og en av her. Våst du hva til vi pinta og ta i broren kom til Lorgar? Sier, oi, det kan jeg ikke vite, det tar ikke tid. Jo, han skulle fortelle han hva det tog med det broren. Ja, han brukte å være til øyet etter jentene, og det visste han ikke hva det skulle gjøre, utan det at det måtte hava gulvet huggelig. Det var målgulv. Og så strødde det bare øske og tiv i gulvet, og det skulle være torst og godt å genke. Så giftes hon, det giftes de, og det mest leste var til at appen min var slekt, appen min ur Myglagare var slekta ur Lorvik, ur Jekvanstå, Brandason ur Jekvanstå. Og han giftes vi øynare som det kallar vi Johan, og hon var slekt ur Palshus i Øy. Og de bygde som Myglagare, og finke så ödlese bøtnen, men det må ha vært en egelig røskfolk. Jeg vet ikke om det at jeg ofte når jeg gjør. Gosse var ikke han. Og da bøtnene var så å si oppkommet, da ofte de negva gjør. Og de var negbøten, det var hver trutje bøtjar, og trutja giftes helt Lorvegar. Og giftes da Øye. For 4, og en gammel jenta der, og det Katrine, hun bor ikke oppe inntil Øy. Så det har vært 8 bød, så det ordentlig braget det var finnes. Først bygde, det var et hampelig størhus, Myglagare. Det var en veldig stor rockstov og en stor stova. Og uthus av træet. Så det har vært mye fullt. Mamma pleide å si at hun var noe herlig, altså om man. Og Johannes Myglagare, Badasmyren og Andreas, tar jo etterkommere etter Hesson. Ja, tar etterkommere etter Hesson. Altså mamma og pappa torrar Jekvann, han gikk bortor, vi båt og var. Og samtidig samme sommer, som han var bortegingen, og de var så forferdelige kyrkjen, mamma og Jekvann. Nu var Jekvann eldster og mamma var yngst. Så de var særlige gau. Og samme sommer dør med over henne. Her i fjøren, om vi tvøymon sine, var de eldste, Jekvann og Joakim i det dør. Jekvann var den eldre. Jekvann var jangammal, vi henne, vi mamma. Så det var en ordentlig støyter å få. Missa trutja menn så løys og i øynene og arve. Ja, nu sitter hon etter vi ødlen og
onka hjälp. Per Christian och Lavus, 12 år senare. Och giften det förra. Men 12 år smådröntjer. Så han fick onka hjälp att ta in. Mamma får mängarna säga det. Ta hon kom till Lorvukar. Ta gick den yngsta barnen i kjola. Ta gingo dronten förresten i kjolen. Så det är inte så nu att det gick allt i buksen. Och det var som vi snackade om också det. Att komma med en forskjelliga städer. Och här i mitten var en kommer från Moskvanese. Han är jak och storjak därefter. Ta var hända ner äldre gentan kom så mycket längt.